i den här videon ska vi prata om hur det går med mitt Lightpack. Ja, man vill ju vara redo för att ge sig ut i det gröna och aktivera POTA VVFF och SOTA Summits on the Air som jag är väldigt sugen på. Ja, det är en lång och bra bit till närmsta summit här. Men för det så hade det varit kul att ha igång sitt Lightpack. Så det ska vi prata om här. Vi ska titta lite grann hur det går med mitt Helixtex bröstficka. Jag har skaffat mig en riktigt trevlig QRP-antenn, en lättfix-antenn till min FX4C här, så häng med. November 4 Echo X-ray, highway Rich, really nice to hear you. You are 5x7 here at the parkover. Ja, jag har varit ute lite grann och provat den här Helicon Tex bröstfickan och jag måste säga att den är väldigt smidig på sig, väldigt enkel att ställa in, riktigt bra, så jag är väldigt glad att sambon köpte den här till mig i födelsedagspresent. Och den har ju perfekta fickor för att köra lite mindre prylar och lättfiskgrejer. Och den här väger ju inte speciellt mycket heller. Men vi tar och tittar lite grann på Helicon Tex på webben, så ser vi lite grann vad de skriver om sina produkter. Polisprylar.se är en av de svenska sajter som säljer Helicon Tex Chest Pack Numbet. Priset ligger runt 1000-lappen och det gör de väl för liknande väskor också. Och finns ju här då i olika färger. Jag valde en svart för jag vill ha den lite mer diskret när jag är ute. Men här finns ju då allt möjligt, allt enligt tycke och smak som jag brukar säga. Vikten är då på 490 gram, riktigt trevligt. YKK dragkedjor, bra. Elastiska fickor, mollepäls, elastiska band på undersidan, bra. Dokumentficka, man kan väl ha lite kartdel här också i. Perfekt då för att kombinera med ryggsäck, och här har de lite film och så vidare. Ja, vad man bör tänka på då är att den här inte är fullt vattentät, så är du ute i totalt ösregn så kan det vara bra att man plastar in prylarna som jag ska med min FX4C, så kan det vara bra att ha den lite vattentät påse för att det släpper igenom lite grann här i dragkedjorna. Och jag har förstått det så, men människor som har använt det här har varit supernöjda ändå, så inga konstigheter, men det är värt att tänka på. Som lättviktsantenn har jag skaffat mig X-Antennas QRP-antenn. En riktigt smidig antennlösning. Här finns det gott om antenntråd som verkar också räcka till en bra motvikt. Den här själva antennen här sitter löst på en liten smart fästanordning som man också kan lossa härifrån, och så en sån här kabeluppdragningsmojäng här. Riktigt trevligt, och jag tänker mig att jag ska inte använda den här när jag kör Lightpack, utan jag tänker mig att jag ska binda fast detta med någon slags sladdklämma, något liknande, för att få ner storleken, framförallt inte så mycket vikten, men framförallt storleken i väskan. Så riktigt bra. Men den här är ju väldigt trevlig att ha med sig också om man nu vill fästa en liten tråd för att fästa den här i ett träd och så vidare. Så att den här är ju heller inte dum att ha med sig, den här anordningen förstås. Men vi tar och tittar på Etsy på X-Antennas hemsida, så vad de skriver om sin produkt här. X-Antenna säljer ju sina produkter på Etsy, och här har jag tagit fram antennen. Här står det då 20 watt SSP, 8 watt CV digitalt. Perfekt till min FX4CR. POTA SOTA patches vid 70 fot wire. Och det betyder ju att vi har gott om antennlängd för att klippa till den, och kanske också lite längd till en motvikt. Vi kommer att prata mer om hur man klipper till en antenntråd till en anmatad antenn. Och det här med motvikter. Det finns då möjlighet att lura till i motvikt. Jag ska prata lite grann om det. Här har vi också att det står att det är en 64-1 annan. Och det betyder ju då att den beter sig lite annorlunda än den kanske mer vanliga 49-1. Men det är inte några jättestora skillnader. Och det kommer vi också prata mer om. Det handlar lite grann om vilka frekvenser som det kanske är mest effektiv på. Men inga konstigheter, utan vi kommer få till att tuna den här till 1-1 till 1-5, precis som den skriver här. Det ser jag som helst inga problem med. Och vi ser ju här att den är lightweight, det är bara på 16 gram. Det är ju helt fantastiskt, 16 gram. Så det betyder att vi har 495 gram om man ska räkna med väskan, och så 16 gram antenn. Ja, det är ju helt otroligt.
Den är också tunable på 12 och 17 meter. Som förväntat. Ja, vad mer? Man ser ju här med den här fina Icon-stationen storleken och på hela paketet där. Och det är ju verkligen litet och smidigt. Och här ser man då med hela paketet med även då med den här, och kan man kalla det för antennkabelsupphängningsanordningen. Då blir den lite större. Men det kan också då vara himla smidigt om man ska hänga upp antennen i träd och så vidare. Så att det är ingen dum idé att ha med. Och finns ju också då en bra beskrivning som följer med. Så att inga konstigheter att få till antennen. Så ja, det ska bli så kul att testa detta tillsammans. Om man nu ska gå lite lättare så vill man ju ha ett lättare batteri. Ja, och då klart att ett 6 amperes LiFePO 4 batteri som jag har med ett Hochscal, det väger ju mer. Kanske då upp till 750 gram. Kanske ännu mer. Och vill man då komma ner mer i vikt så kan man tänka sig att man skaffar sig sånt där RC-batteri. Sånt man har i modellflygplan och så vidare. Ja, sådana där som man flyger upp i luften. Eller sådana här små bilar. Och här har jag då skaffat mig ett sådant. Det här batteriet förvaras i ett brandsäker ficka. Här är batteriet ju väldigt lätt att det kan, om det blir förstört då, skada en brand. Vilket jag har varit med om. Inte alls trevligt. Så man ska absolut inte använda sånt där batteri om det är skadat. Det kräver också speciella laddare. Det kräver speciell kunskap. Får se om vi ska prata mer om det. Jag ser kanske inte riktigt det som min huvuduppgift att prata om ellära och sånt där. Det vore bättre om någon annan gjorde. Men det är i alla fall på 4 ampere och det väger inte speciellt mycket. Jag tänkte vi ska gå in här på Hobby Kings hemsida och se lite mer om det. Och riktigt smidigt. Och storleken då, om man jämför till exempel med hela paketet, blir ju inte speciellt stort. Så att det ska bli jättekul att använda. Jag ska se också hur länge man klarar att använda detta då med FX4 CR. Nu drar ju inte FX4 CR spelat mycket då, 3,5 ampere på 20 watt. Och ja, riktigt trevligt då. Men 4000 milliampere, 14,8 volt menar jag. 59,2 watttimmar. Och det är ju då 4 celler i detta. Vilket då ska vara då för att det ska komma upp till 48 volt. Så det här är ju viktigt då att man vet vad man beställer, man vet hur man laddar, man gör det säkert. Jag kan ju nämna att jag laddar här i en plåtlåda, i en sån här gammal ammunitionslåda utomhus. För tar det här el så då exploderar det. Och så jag vill veta vad man gör, men vill du köpa det så läs på. Och det enda jag har liksom kanske lite issue med här då, det är ju om jag bär det i bröstfickan här och råkar skada det här batteriet. Vilket jag inte vill då. Så jag tänker att jag ska transportera detta i den här då brandsäkra fickan. För de här fickorna fungerar. Och hittar jag inte riktigt ett kanske i optimal storlek. Men det ska väl gå bra och snurra ihop här på något vis tänker jag. Blir lite mer vikt. Man kan ju då bära batteriet givetvis i ryggsäcken om man vill istället. Ja, så det ska bli kul i alla fall att experimentera mer med det här. Men vi tar och går till Hobby Kings hemsida. Hobby King är ju en väldigt populär sajt för sådana här typer av batterier. Så här har jag tagit fram det här batteriet på Hobby Kings hemsida. Jag är ju inte sponsrad av dem heller. Här finns det då exempel på de här brandsäkra fickorna man kan köpa. Här finns ju då laddare och så vidare. Och jag råder verkligen att man läser på innan man ger sig in i detta. Men det är då för att komma ner i vikt lite grann. Och här pratar vi då 480 gram. Så vi har ju då, den väger alltså lite mindre än väskan. Så vi har då kanske ganska exakt då 1 kilo väver omkring med då. Väska, batteri och antennen. Så då är vi uppe i 1 kilo. Det är ju inte mycket, alltså det är ju faktiskt helt fantastiskt låg vikt, 1 kilo. Och när jag har känt på den här väskan och burit kring på den så vill jag inte bära speciellt mycket mer, kanske ett halvt kilo till. Sen tycker jag att jag är nöjd och tänker att man kan ha med sig karta och ett kompass och så vidare i den här fickan också. Kanske fästa handapparaten. Men sen tänker jag att det är ganska lagom där i kanske en papperslogg och sådär.
Men det går inte så att packa mer, men någonstans där tror jag att jag hamnar någonstans. Men vi får se, man vet aldrig förrän man har gett sig ut i fält vad man tycker rent praktiskt. Men väldigt, väldigt låg vikt och jag vet sådana som har använt just exakt den här modellen på batteri och använt det i många, många år. Nu är batteriet engångsprodukt så man får ju förvänta sig att någon gång ger den upp. Men människor verkar väldigt nöjda här och priset är ju faktiskt helt överkomligt. Men det finns ju svenska återförsäljare som säljer liknande batterier. Också med hårda skal om man vill ha sånt här hårt skal som jag har använt tidigare också. Det blir lite mer vikt men känns ju också säkrare. Så man får liksom välja vilken väg man vill gå här. Men så ser det ut just nu här när jag utvecklar det här Lightpacket. Vi har väska, vi har radio, vi har batteri, vi har antenn. Men vi saknar en antennkabel. Och jag har ju införskaffat mig Chameleons RG316-kabel. På 5 meter, 5,2 tror jag. Med inbyggda friter. Det är ju väldigt bra när man kör enmatat. Och den ska man då ha närmast radion, inte uppe vid antennen utan närmast radion. Och den har ju då fina BNC-kontakter som passar både i antennen då och i radion. Så jag behöver jag då ingen adapter eller något liknande. Och jag tänkte att vi ska titta lite grann på den här kabeln. För att se lite grann vad den väger och vad det är för typ av kvalitet. Pileup DX är ju återförsäljare utav Chameleons produkter i Sverige. Och här har jag tagit fram Chameleon RG316. Coax with Air-free choke. 4,5 meter var den visst, ja. Ja, ännu kortare. Och här står Chameleon RG316 Lightweight. 4,57 meter Coax with Integrated Air-free choke. Ideal för QPN SOTA. Absolut. Och vikten här då är på 200 gram. 0,2 kilo. Alltså det är ju helt fantastiskt. Så det betyder ju alltså att nu kan vi packa detta då precis över 1 kilo. Då man även räknar med väskan. Riktigt, riktigt bra. Toppen, verkligen. Supernöjd med den här kabeln. Lite kort ibland kanske, men jag vill ju verkligen utmana mig. Men den finns ju då också i en 7,2 meters 7,6 meters lång variant också här. Och den här har ju då en vikt som är halva vikten utav en RG58 coax och den ratar till 500 watt på 30 MHz. Så att den tål lite grann också, så det är ingenting man behöver vara rädd för. Kanske lite då förluster för att det är lite tunt och så vidare här, men det är ju inte mycket vi pratar om med den här längden förstås. Ja, jag är riktigt nöjd med den här kabeln och det går givetvis att klippa till en RG316, lyda dit kontakter och sätta dit friter själv givetvis. Men ja, nu är vi uppe då till strax över 1 kilo. Går light här, verkligen. Superkul. Sist och kanske det viktigaste så har vi det här med radio. Vilken radio man ska ha. Ja, jag har ju min FX4 CR och den är ju verkligen liten och den är lätt. Jag har tagit fram vågen här för att se hur lätt den är. Ser ut som att den väger 425 gram. Riktigt, riktigt bra. Och ändå har den gjort i väldigt gediget material. Jag är ju verkligen supernöjd med den här radion. Så den här kommer ju definitivt få plats i min light-väska här. Den följer ju med numera alltid nästan när jag kör POTA. Men det känns ju självklart när man ska köra SOTA att man ska använda FX4 CR. Men det finns förstås många fler alternativ. Både lite större och lite mindre radioapparater som fungerar givetvis jättebra att ta med sig. Men storleken är ju kanon att ha med sig i bröstfickan. Det hade varit riktigt kul att kunna nå en totalvikt på max 1,5 kilo på alla radioprylarna i väskan. Vi ska se då vad vi är uppe i. Vi är uppe i 425 gram för radion. Antennkabel 200 gram. Ska man då räkna över väskan så väger den 490 gram. Batteri 480 gram. Antenn 16 gram. Alltså vi är uppe i 1,6 kilo. Det är ju väldigt, väldigt bra. Vi ligger då fortfarande över. Antennkabeln väger ju typ väldigt lite och antennen väger ju nästan ingenting alls. Så det är ju riktigt bra, men batteri och radio det väger ju trots allt lite granna. Men räknar man då bort väskan, vilket man kanske ska göra, för det är ju vikten i väskan. Jag tänker mig det viktigaste, då är vi uppe i 1,1 kilo. Så det är ju riktigt, riktigt bra. Så 1,1 kilo
har jag nu i väskan och kan vara då fullt QRV ute och till och med kan ta bort den här antennkabeln. Och då är jag ju nere under 1 kilo. Ja, verkligen spännande projekt detta. Så vi får se lite grann hur det går. Jag ska se till att klippa till antennkabeln och vi ska prata mer om det här framöver. Och sen måste vi givetvis ge oss ut och testa allt detta. Jättekul verkligen. Ja, tack för att du tittade. Jag önskar dig en skön fortsättning på dagen. Allting från SM6 Yngve. Erik Cesar som tackar och slutar. Och du, tack för att du tittar och glöm inte att klicka i ringklockan så du inte missar någon video. Hej då! November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.